Ja, Ja. inte mycket bra, ja. Mycket dåligt, mycket mindre, mycket obra. Mycket mindre bra, ja. Hallå allesammans, välkomna till en ny 90GQ-video med mig Jocke, tjena! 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 Och ja, du får, du har byggt ett nytt hus, berätta. Yay! Okej. jag skulle spela in en dag och tänkte jag bygga det här huset, men... ja, det är inte klart än. Va? Du, när jag spelade in igår, jag fattade inte vad det här står för. VIP, vad står det för? Work in progress. Ah! Du måste hänga med, jag måste kolla en sak. För att, jag hittade ett hus här borta, i vattnet. Vet du vem det är? Jag kände att, jag tror att det är Piggis. Menar du det är typ fiskedams? Ja. Ja, det är Piggis. Ja, visst är det. Okej, okay, that's it. Ja. Men jag tänkte i alla fall bygga lite på mitt hus som är helt in i dirt, tack vare André. Jag tror jag kollar på det här nu. Och bara, vad är det huset där, vid farmen där? Vilket då? Ja, ah, det är jag som har byggt det. Så du vet. Va? Ja. Är nej, det du, men det nej, är du har nej, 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 detta, kom hit. Jaha, det huset. Ja, ah, okej, okay, jag sa jag att jag trodde att det var någon. Nej, jag trodde bara du inte visste vem som har gjort det. Oj, förlåt. Oj! Ja, jo, men det... Det är mycket jag. Det är fan ett skjuts, alltså. Jo. Okej, okay. Ja. Vad ska det vara för hus? Djur inte va? Det var typ, vad heter det? André som ville att jag skulle bygga ett hus som skulle passa bra till farmen, så... Ah, då okay. Gjorde jag det. Han är såhär maestro, de bestämmer vad du ska bygga. Jag gillar de här blocken, det är fan designer. Jaha, du ska bygga till hus här? Ja. Jag typ mäter ut bara hur stora de kommer bli så. Just det, jag kanske inte råkade döda ett av dina får här. Just det. Meningen. Då hade du ett HP. Jo, hör upp. Jävlar. Där har vi ett skelett. Aj, han sköt mig. Känna den lite. Jag vet inte hur ni har tänkt med det här enchantingstället där. Jag har ingen aning heller. Och jag fattar inte varför den här fotan är kvar. Den som är över. Inte det bara för att man ska typ enchanta i där låglevelade saker? Okay. Det är sant. Det är sant. Du har en pil i huvudet. Den är väldigt snygg. Jag måste erkänna. Just det, jag har inte visat det här. Du får komma med. Det är som du och jag tror det är mest André som har byggt det här inne. Mest André, men jag tycker om att säga att jag har hjälpt till så. Ja, Jocke. Han har hjälpt till med lite mer chatt här igen. Ja, hjälpt till. Andrea bara byggt 1% och allt. Ja. Okay. Ja. Nej, men här är i alla fall lite en rattar i gast. Tjena. Tjena. Åh, nu skjuter han. Jag vill kalla det för lastbilen, André. Åh! Oh! Jag träffade honom! MLG! Ja, fucking MLG! Jävlar, aha, just det här, den där farmen. Ja, jättefru. Väldigt stor farm. Kan man inte göra sån automatisk farm? Det... Nej, för man måste sätta tillbaka sånt, tror jag. Ja, just det. Ja, jag gjorde sånt. Du är ner i marken för mig. Ja, okej, inte. Okej, nu är det vanligt. Du kan vara ner i marken. Och sen är det liksom ombyggt här. Det var en rail här innan. Nu kan man åka här istället. Jag gillar ju gamla morförvägen. Ja, det är så jättelångsamt upp. Fan, ja. Ont i livet. Däremot tror jag fortfarande att pigments och sånt kan spana då. Ja. På vägen så... Det är asjobbigt. Men vet du hur lång tid det tog att göra den här lava i väggen? Den... har alla de här då? Ja. Kan typ... man anta att det tog lång tid. Och liksom jag och André tog liksom varsin sida och André var ju så snabb på att göra det också. Så typ han var flera mil block iväg och jag bara, okej. Jag vill den här, så okej, okay. Nästa. Och så bara... Han är fusk. Eller så är han bara MLG för det. Ja, det är varannan som har en sån där. Ja, det är fan design. Alltså. Ja, design, ja. Men vänta, det är inte så där taket, va? Där borta, man går längre dit. Eller? Vad menar du?
är det, ser det exakt ut så här ut hela vägen? Ja. Ah, okej, okay, jag tyckte det var annorlunda då. Du måste ju ha haft fel. Jag menar, har André satt tillbaka skyltarna där borta? För han tog bort några skyltar, det stod liksom så här hit, Androft hit, Nerethia. Men om han satt dit? Det vet jag inte. Nej, det får vi oss. Det får vi kolla på sen. Ja. Jävla pigmen, du ska dö. Okej, nu är de här på dig. Nu springer vi tillbaks. Och bara för att jag är här också så är de säkert arga på mig också. Det är typ så. Det är som att de slår varandra. De är på varandra bara. Det är en tör, bara fan du tittar. Nice. Oh crap, hoppas jag har mer mat. Ja just det, jag vann ju vet du, lotteriet. Gjorde du det? Förra fredagen. Jag var på landet då så jag kunde inte... Ja, nej jag... Vilken nummer var det? 9. Jäga. Så jag tänkte... Hur vann du då? 40... Nej, 84 diamanter nästan tror jag det var. What? Ja. Jävlar. Det är fan ganska nice. Det roliga är att jag skulle egentligen förlorat, men... Vet du? Först var det där att jag skulle trycka typ 2 gånger och skulle de multiplicera matte och allt det där. Och sen så var det där kvitt eller dubbelt. Och det körde jag på liksom. Och då så drog de och det är typ 1-4 då får man kvitt eller dubbelt och 5-8 är det ju kvitt. Och så drog de och så kom 9 upp. Och det skulle inte, det skulle egentligen inte komma upp ju. Så då drog de om och då kom en 2 och jag bara yes. Fan vad nice. Ja. Fan, de har säkert försökt rigga systemet så att det ska komma liksom högt upp hit. Ja. Eller fuskar du? Ja, det... Har du någon mat? Jag kan köpa mat av dig. Jag ska nog ha... Eller... Frågan om du kommer tycka om den bara. Det är säkert typ såhär råpotatis eller någonting sådär skit. Jag vet inte riktigt om du kommer gilla just den här maten. Nu förstår jag vad det är för mat. Alltså kolla på, det är fan typ en fucking cirkel och kom. Ja, jag har massa djur och det stänger av ljudet. Ja, jag med, det var faktiskt väldigt äckligt. Okej, det var inte den, vilken är det? Det är Friendly Creatures. Där har du lite steak. Ja, hur mycket vill du ha per stack? En 20 diamanter för en. Nej, men ja, jo, jag dödar det. Nej men jag är jättedålig på att sätta priser. Du får 2 diamanter på en stack. Okej. Okay. Bra, så, okej, okay, kom. Kom igen nu Jocke, ska du få dina diamanter. Ja, diamanter. Ja, de är jättebra diamanter. Ja, jag hoppas du har slipat dem. Vilka diamanter har du nu då? Jag har samlat ihop dem så jag har 9 block of diamond. Hur mycket jag har inte, jag måste göra block också. Jag ska kolla om jag... Om jag, vet jag slänger ihop dem så blir det en stack och 19 diamanter. What? Det är typ... Jag har en stack och 20 diamanter ägd. Slut. Jävlar. Nej. Så. Jag har väldigt mycket redstone-block. Kan du inte sälja det till Marcus? Frågan är, vänta han klar med vägen? För man var klar med vägen, men kan han... Kanske en, ja. Jag har ingen aning. Han kanske köper ändå. I alla fall 6 stacks block of iron. What? Det. Vi borde göra något så här rail-system innan vi sa något så. Ja. I alla fall, för det är ändå rätt långt dit. Och sen kanske något till dig och så vidare. Ja. Ja, ja. Sen ska ju André bygga Andar här där borta. Andar? Just det, jag sa det, men jag hittar inte liksom gränserna. Du får visa mig. Du får följa mig. Har du inga enderpearls? Det är ju fett soft. Ja. Eller jag har massa i kistan men jag kan inte hämta mitt skräphus. Så här ska han bygga Andaria. Andaria? Det är så... Fan. Det är namnet. Men han pratar om att han ska typ ta gräns... Typ vid de här blocken, om jag fattat rätt. Jävlar vad stort. Och då ska han bygga det ensam där. Ja, om jag fattat rätt. Ja,
Han går till bygga 1000 kommer han inte orka med. Nej. Han, jag tror han kan bygga rätt mycket. Men jag vet inte, de hade Piggy dock, ska man inte säga någonting för säg ett Empire State Building. Det var rätt snabbt han byggde det. Ja, det är otroligt snabbt ändå. Visserligen kan man inte säga någonting, han har inget internet nu tror jag inte så. Men ändå. När han har internet då blir det Empire State. Ja, du, när han har internet då får folk försöka lugna ner han. Han passar på att bygga snabbt som fan. Men ser du det där svarta målet där borta? Nej, jag har inte jättemycket på render distance. I kapital. Fan vad skumt. Jag tror faktiskt det är andra gången jag ser ett svart mål just där. Okej, okay, jag måste kolla hans gränser här. Det är extremt stort. Ja. Holy shit. Han pratar om att han ska göra så här, att han bygger husen och sen så drar han liksom vägarna liksom. Jo, det är nog smart. Men sen skulle han typ göra så en damm här. Nej, att det typ så här går en åt. Vad heter det? Ja, på svenska. Vad heter det på svenska nu? Lake vet jag på engelska, men ja, det är inte så viktigt. Nej. Det är i alla fall där och sen så går det så. Jaja. Jaja. Så går det. Pjong. Jag har fortfarande inte byggt något i din smedja. Nej. Jävla latmask. Jag ska säga någonting. Ja, jag har en anvil här. Jo, en anvil. Va, fast den är i och för sig utanför smedjan. Så nej, nej. Okej. Och sen tränar den innanför. Nej. Smedjan kan få lite lite så här bänkar. Ja, stenbänkar är det riktiga grejer. Och så kan den få en stol. Ja. I hörnet. Jag får lite benskydd. Eller ben. Så. Det är bra. Och ett staket. Så. Och ja, men uff. Lite så här smart bord här. Så man kan strippstång och bara. Typ. Så. En matbord. Man kan inte ens komma upp på det fan. Ja, matbord kan också vara. På dagen är det matbord. På kvällen är det strippstång. I en fucking smedja. Det var hans konstigaste smedja. Verkligen. God, jag vet inte hur jag ska göra för att det ska bli snyggt.